Ja, Sverige på gånggänget har landat i Sundsvall, Medelpad denna gång. 50 000 bor i stan, ungefär 100 000 i kommunen. Och härlig utsikt här över Stora torget, verkligen. Näringslivsprofilen är lite oklar skulle man kunna säga. Det är lite av varje, bank, försäkring, tung industri finns kvar förstås. Så vi ska träffa såväl stort som smått. Den pampiga stenstaden står som ett mäktigt minne över den tid då Sundsvall var en av världens rikaste städer. Ja, så var det faktiskt. Det var skogen, Medelpads gröna guld, som satte Sundsvall på kartan. Men 1888 härjades den gamla trästaden av den största branden i svensk historia. Och efter den branden uppfördes den stenstad vi ser idag, världens nordligaste i sitt slag. Vackra fasader, stora torg och breda esplanader vittnar om träpatronernas, bankirernas och hotellägarnas kapitalstarka, ofta extravaganta leverne. Idag är Sundsvalls företagsamhet och entreprenörsanda lika mejslad i sten som de 125-åriga husens alla ornament och vackra detaljer. Vi är ju nästan 10 000 företag här och vi är 457 branscher är vi. Och det är nog ingen kommun som har en sån branschbredd som vi har, i alla fall inte här i Norrland. Mm. Och tittar man då på, som du säger, vilka som betyder mycket, så alla betyder mycket. SCA betyder väldigt mycket med skogen. Mm. Men vi är också väldigt mycket en bank- och pensions- och försäkringsstad med ett väl fungerande nätverk tillsammans med Mittuniversitetet. Och just som man säger bank och försäkring så är det över 2000 som jobbar i den branschen. Okay. Och tittar man då på IT, där det är en bristvara här i Sundsvall, så är det ungefär 5000 som jobbar med de branscherna. Men vi har också mycket små, sanna entreprenörer som betyder jättemycket. Mm. Heja Sundsvall! Det låter käckt, då måste vi kolla vad det är. Tjena! Tjena där! Hej, Lennart Ekdal, EFN. Ja, Anders. Du, jag såg på fönstren där, heja Sundsvall. Så ja. Är det du som ligger bakom det? Ja, det är jag och min fru Katarina som har startat ett koncept som ska heja på Sundsvall. Ja, hon kom här nu. Hej! Hej! Du är med om det här också? Ja, det är jag med. Jag blev så nyfiken på det här, heja Sundsvall. Vad står det för? Ja, alltså, vi måste få mer boost i Sundsvall. Det har väl varit för många år. Det var gått att titta lite grann i backen och snegla på vad andra gör egentligen. Ja. Lite dåligt självförtroende. Ja, lite grann sitter det där. Och vi tycker att det är dags att sträcka på oss och ta fram allt som är bra. Så därför lägger vi ut en bra grej om Sundsvall varje dag i sociala medier. Och Katarina, är det lätt eller svårt att hitta? Vi trodde i början att det skulle vara svårt. Ja. Men det finns väldigt mycket positivt här i stan som inte visas. Vad är det som är bra idag då, till exempel? Ja, när du står här nu så inser jag ju att det här måste ju vara dagens grej, naturligtvis. Det här med självförtroendet och så här, har ni lyckats boosta upp den då hos medborgarna här i stan? Ja, jag tycker det. Alltså, från att vi startade så har vi 10 000 följare på Facebook nu och jättebra gensvar på det vi gör. Vi har fått med nära 20 företag nu som partners som vill att vi fortsätter och ropa heja dagligen. Mm. Anders, många vi möter pekar ju ändå nu på att SCAs framtidsplaner, som ju är gigantiska, präglar stan rätt mycket. Alltså i termer av självförtroende. Absolut. Kan det vara så? Jo, men den här nyheten att de flyttar hem huvudkontoret för skogen, det är ju strålande för vårt självförtroende. Och jag vet inte om du har sett här. Jag ser där. Ja, faktum är att där vi står nu var SCAs första huvudkontor i Sundsvall. Det är kåken. Vi är här någonstans då. Ja, precis. Svenska Cellulosa Aktiebolaget på taket. Ja, vad blir det? De tre, va? De där tre fönstren är våra, ja. Så att, och hela den här miljön som finns här med den här 50-talsmosaiken här på väggen. Kikar man riktigt noga här borta så står det ju faktiskt SCA på en del fläckar här i insprängt i mosaiken. Får man titta jäkligt nog? Ja, det får man göra. Men just SCA, att den satsningen på 8 miljarder, det är ju en enorm satsning för vår region. Mm. Dels blir de ju kvar, de tror på vår region. Och den satsningen, om man tittar på bara E4 och den E4-satsningen och brosatsningen, så är det här dubbelt så mycket om man tittar penningmässigt.
Ja, ni kan ju räkna antalet byggbaracker bakom mig och det är bara en liten del av allihop och det avslöjar storleken på det här projektet som vi nu ska titta på. Nu leder du ett av Sveriges största industriprojekt någonsin. Hur hamnade du där? Jag har ju jobbat länge på Östrand och i olika roller och senast var sen 2004 som ansvarig för fabriken. Och 2004, det som hände då var ju att SCA tog beslut om att bygga den här sodapannan vi står på taket på nu. Mm. Och den byggdes utbyggbar till dubbla kapaciteten. Mm. Så sen dess har ju vi i min organisation jobbat för att hitta vägar. Hur ska vi kunna göra det här möjligt att expandera fabriken på ett bra sätt? Mm. Så jag har jobbat väldigt mycket med frågan under ganska lång tid. För det var så att ni kände att vi måste öka vår kapacitet? Ja. Det var liksom ingen snack. Ja, ni har ju skog så det räcker. Ja, massa är råvara. Och råvaror är ju per definition någonting man måste jobba med effektiviseringar och förbättringar kring trendmässigt. Och det har vi gjort. Mm. Men man kommer till en punkt när vi har trimmat produktionen i taket. Vi kan inte öka produktionen mer med befintlig anläggning. Mm. Och då, när vi tyckte att nu måste vi börja fundera på vad vi gör sen då. Då kom ju beslutet om sodapannan och så har vi tittat framåt vad vi kan göra. Mm. Tills vi hade ett sån bra idé som vi presenterade som vi fick gehör för. Mm. Massa blir ju papper och då tänker jag som journalist med tidningspapper som krymper och krymper. Det finns alltså andra områden som växer mer. Ja, hygienprodukter och förpackningar växer mer än vad tidningspapper i sig sjunker. Så att den totala efterfrågan på papper helt enkelt stiger? Ja, i världen. Mm. Och massa är en global produkt som vi säljer över hela världen. Mm. Vad betyder det här, skulle du säga, för Norrland i allmänhet och Timrå och Sundsvallstrakten i synnerhet? Det betyder ju ganska mycket. Den här fabriksplatsen som har varit aktiv sedan början på 30-talet blir ju kvar i många år till. Vi tryggar ju ett antal arbetstillfällen här och vi bygger ju på en infrastruktur med behov av mer service och transporter. Så vi ökar ju sysselsättningen också. Och för alla skogsägare i våran upptagningsområde så är vi ju en köpare. Ja, de jublar förstås. Plötsligt så ska de ut med enormt mycket mer råvara. Och ni är 2000 pers som kommer att jobba med det här. Som mest så kommer vi vara uppåt 2000 personer på den här platsen. Får ni tag på alla dem? Ja, det är övertygad. Inga problem? Nej, jag tror att det ska gå bra. Mm. Hur ska du någonsin i din yrkeskarriär kunna toppa det här? Ja, det får vi se. Ja, Östrands massafabrik. Snart alltså den största vid sitt slag i hela världen. Och den ligger i Timrå. De är lite noga med att påpeka det. Lillebror, eller vad ska man kalla dem. 15 000 invånare precis utanför Sundsvall. Men det är en egen kommun. Och såg vid såg jag såg vart helst jag såg, som Elias Selstedt skaldade när han för 150 år sedan blickade ut över Alnön. De stora projekten som massafabriken och bron har skapat många nya jobb. Arbetslösheten sjunker nu kraftigt i hela Västernorrland. I Sundsvall är det just bank och finans som växer. Stan har blivit ett finanscentrum i norra Sverige. Tjänstesektorn expanderar, bostadsbyggandet är i full gång och 10 miljarder ska investeras i regionen de närmaste åren. Sundsvallsborna blir fler, över 100 000 om 5 år med dagens ökningstakt. VD:n för WeCall kom hit från Stockholm och har nu blivit lite av en lokal kändis. Nu ska vi träffa Niklas. Han står där borta. Hockeymålvakt, hockeytränare en gång i tiden. Och sen sadlade han om och nu driver han någon sorts telefonirörelse. Han får förklara närmare. WeCall. Var sitter vi just nu, Niklas? Nu sitter vi i centrala delarna av Sundsvall, det kallas för Stenstan det här, på ett företag WeCall.se. Det är ett callcenter, kontaktcenterbolag. Mm. Och hur hamnade du i den där stolen? Ja, det är en lång historia, det är 12 år sedan nu. Jag var tränare de sista åren för Timrik och A-laget där, assisterande tränare. Och samtidigt jobbade som försäljningschef. Och då låg de i elitserien? Ja, låg vi i elitserien. Mm. Andra året i elitserien, det svåra året att klara sig kvar. Men vi lyckades med det också. Henrik Zetterbergs sista år brukar jag säga, för jag tycker det är lite trevligt innan han blev proffs. Det är din fjäder i hatten. Det är min fjäder i hatten, så är det, ja. Du var försäljningschef på proffis parallellt med hockeytränarjobbet. Det vill säga två jobb som du sen då lämnade parallellt kan man säga. Och hamnade i en kontroversiell bransch. Ja, lite så. Har det varit. Absolut. Jag var egentligen trött på hockeyn. Jag har hållit på många år med det och det var ett jobbigt år. Och sen hade vi då mitt jobb på proffis också.
Det blir tungrott allting. Så jag såg upp mig från bägge och sen hittade jag det här bolaget, konkursbolagområdet. För det var väl en rätt illa omtyckt verksamhet redan ja. Då, det här med hemsamtalen som man retar sig på. Ja, jag håller med dig, det är jättesvårt. Ja. Men samtidigt är en bransch som skapar otroligt mycket bra arbetstillfällen och ger många ungdomar bra chans att komma ut i livet sen. Alla är inte akademiker. Många behöver gå den här vägen och bli duktiga entreprenörer, duktiga att prata med människor och duktiga på att göra affärer. Mm. Idag har vi satsat hårt på inkommande telefoni, svarservicen åt andra företag som outsourcar den här delen istället för att ha det själv. Om man söker ett visst företag, då hamnar man här? Ja, oh ja. Vi sitter och svarar åt hundratals företag. Okay. De betalar för en rörlig del istället för en fast del. Så det här blir mer och mer vanligt. Och med dagens teknik så spelar det inte så stor roll. Vi sitter och tar emot resebokningar, first line support från företag i Finland, Norge, Danmark, Sverige och lite överallt egentligen. Vad ser du framför när det gäller firman om 10 år? För några år sedan att omsätta 30 miljoner och det är 1,5 år sedan. Det kommer vi göra i år. Så det skulle vi göra på 3 år. Så det har gått lite snabbare än vad tänkt. På 10 år, ja. Jag skulle tippa på att vi har vår bas här fortfarande. Men vi har utvecklat verksamheten. Vi kanske omsätter någonstans mellan 50-100 miljoner. Det är svårt att säga idag. Beroende på hur branschen går. Upp mot 100 hoppas jag på 10 år. Det är inte det viktigaste. Vi är inget gasellföretag. Utan det handlar om att ha en lönsamhet i bolaget och att personalen ska trivas och utvecklas. Det är faktiskt en otroligt häftig drivkraft att få med sig det här gänget. Mm. Det finns ju många som är väldigt förtjusta i att kombinera elitidrott och näringsliv. Och man drar paralleller och hittar gemensamma nämnare när det gäller ledarskap och allt möjligt. Vad tycker du om det? Jag tror att det är jätteviktigt. Jag tror att för mig har det varit alldeles avgörande egentligen. Det sättet man jobbar på idrotten är ju väldigt målstyrt. Och här vill man ju vinna någonting. Och jag tror att kan man ta med sig det in i en verksamhet som vi bedriver eller företagandet i stort, då tror jag att då har man kommit väldigt långt. Därför att man är van att sätta mål. Man är van att jobba med vägen dit. Att sätta mål, det kan vem som helst göra egentligen, lite hur som helst. Men hur tar man sig dit? Och vad händer om man inte når målet? Har man något reträttmål? Så att vi jobbar väldigt mycket med den biten. Plus att jobba med lag. Du måste inse att man är inte... Alla betyder någonting. Även så att säga, i hockeylag då, som jag håller på med. De svaga länkarna är viktiga för lagets skull. Och då måste man lyfta de svaga länkarna. Det är likadant i ett företag. Alla måste bli sammanhållning, atmosfär. Ja, men det är lite så. Det är klart att i en idrottsmiljö där är tonen lite hårdare kanske. För det ställs oerhörda krav och det är väldigt kortsiktigt. I ett företagande jobbar man mer långsiktigt. Och jag tycker det är viktigt. Ja, ni ser ju där bland företagsnamnen PK Group och det är initialerna på Susannas pappa. Och sen hon tog över så har firman gått kanonbra. Det var mycket lättare än vad hon trodde. Vi går in och snackar lite. Och historien börjar ju där, på den här tavlan här. Oj, ser ut som... Med Japan. Framför Chrysler i USA. Exakt, lite Dallas-stuk. Ja, det är det verkligen. Ja, det är pappa och mamma där alltså. Ja, precis. Susanna, du jobbade ju med försäkringar i många år. Sen hamnade du plötsligt bland mögel och husvamp och annat. Jag jobbade på ett amerikanskt försäkringsbolag i 23 år. Eller inte där i 23 år, men i försäkringsbranschen i 23 år. Och jag skulle flytta det amerikanska försäkringsbolaget från Sundsvall till Stockholm. Och var där en halv månad. Kände att Stockholm var inte mitt kall riktigt, utan jag ville vara kvar i Sundsvall och vara verksam. Så sa jag upp mig och åkte hem till Sundsvall. Arbetslös som jag var så skulle jag hitta en ny sysselsättning och samma veva hade min far brutit benet och de hade en mässa på gång. Jag upptäcker där att det här var ju saker som vi jobbade med i det här företaget som är familjeägt. Det som påverkar människan, miljön och hållbarheten i fastigheterna, det är det som vi egentligen, och det är ju saker som och frågor som jag brinner för själv. Jag håller på att träna väldigt mycket och tänker på kosten och så vidare. Så att det är ju som saker som är på mikronivå som gjorde att jag tände till på alla cylindrar. Och samband med det här så skulle ju företaget säljas för mina föräldrar skulle gå i pension. Och vi är 3 syskon som också är delägare, men ingen av oss har varit intresserad av att ta över liksom. Nej. Så att i och med den här mässan så vaknade jag till. Det fanns ju en riktigt stor köpare, men det strulade till sig, har jag förstått. Det strulade. Mina föräldrar kände på slutet att det var inte riktigt okej med den känslan. Magkänslan sa ju nej. Och då sa jag en morgon att känns det inte bra så ska ni ju inte
ska ni inte sälja, utan då får ni... Det kändes inte okej, därför att de kände att det här är en stor jätte, det kommer att slukas upp, kommer säkert att flytta från Sundsvall. Och sådär. Det var så de kände. De blev jätteglada när du liksom visade sig att du kunde tänka dig att... Absolut, de har ju väntat på i princip hela 28 år, att när ska någon av barnen kunna tänka sig att ta över för att de kan gå på pension, men det fanns ju ingen naturlig som ville, och den här dagen dök upp då. Du, jag inbillar mig att ta över från en far som har grundat företaget och lett det i många år. Det kanske inte alldeles enkelt. Ja, det har tagit två tuffa år. Jag har lärt mig väldigt mycket om mig själv. Jag har lärt mig väldigt mycket om hur man ska handskas med situationer där det blir tufft att hitta sin egen identitet utifrån. Liksom, man har byggt upp en verksamhet och så ska man lämna över sin baby till någon som man egentligen... menar, du lämnar ju inte heller ditt barn till vem som helst, utan du vill ju vara trygg med situationen. Mm. Och det var ju det... Jag ville att han skulle känna att han kan vara trygg. Har du tips till andra rent av hur man hanterar en bångstyrig pappa? Ta hjälp utifrån. Skaffa en extern styrelseordförande till exempel. En sorts neutral röst. Absolut, som kan balansera det lite grann och vara lyhörd och ställa de vettiga frågorna som man behöver i en sån relation. Mm. Två av dina barn har du tagit in i firman. Vad betyder det? Det är en ynnest att få jobba med sina barn, men däremot så jobbar vi inte som en familj, utan de är ju medarbetare precis som alla andra. Vi har ju kanske lite hårdare jargong, kan man ju säga. Här är kemiavdelningen, där vi analyserar luftprover till exempel. Och andra kemiska ämnen som kontaminerade lukter till exempel kan vi också titta på. Så vi har skapat en patent för hur man tar fram emissioner från olika ämnen. Som hamnar i till exempel kläder. Om du har en scarf som luktar mögel, men man kan inte liksom få fram... Är det verkligen mögeldofter eller partiklar som innehåller i halsduken? Då kan vi titta på det. Det går bra nu. En enkel sammanfattning. Det går jättebra. Det går bara framåt. Ni har växt ur det här, säger du, där vi ja, sitter. Ja, precis. Vi är trångbodda. Vi ska... Och ni vill anställa fler? Ja, det vill vi också. Och nya lokaler måste vi ha. Har du tjänat några pengar nu? Är lönsamma? Vi tjänar pengar. Vi är lönsamma. Och vi ska använda till att återinvestera i bolaget för att växa. Mm. För det är Sundsvall är vår bas och här ska vi vara. Ja, med Sundsvall som bas och familjen i fokus har fler framgångsrika företag skapats. Omar byggde sin verksamhet Active Life utifrån den egna familjens behov. Omar, om jag skulle be dig berätta om din företagarresa... Mm. Var skulle du börja någonstans? Mitt företagsresa skulle jag vilja säga att det är mer ett personligt engagemang. Vi såg ett behov i familjen som vi ville utveckla och göra ett eget regi. Och där började min företagsresa att jag valde att starta ett företag, assistansföretag, för personer med funktionsnedsättningar, olika. Du har tre syskon som alla har en funktionsnedsättning och som du har velat göra en insats för. Hur gick det till när det där då... blev en affärsidé och du kände att det här kanske fler skulle kunna dra nytta av? Syftet, ambitionen var ju från början att det här skulle skötas inom familjen. Att jag skulle ta en paus från mitt nuvarande arbete och starta det här företaget inom ett par månader förhoppningsvis. Och sen skulle jag gå tillbaka till mitt ordinarie arbete. Mm. Men det var bara inte var syskorna som behövde den hjälp eller den möjlighet vi hade kunnat erbjuda. Att driva assistans, personlig assistans, utan det visade sig också att det var en bekant, en granne, en vän som behövde, och på den vägen så blev det mer utvecklande och ett riktigt företag av det. Mm. Hur kommer det sig att ni hamnade i Sverige just? Det var en resa som min familj gjorde tidigt 90-tal. Vi fick goda rekommendationer att Sverige var ett land, ett föregångsland när det gäller just för personer med speciella, unika behov. Och min familj valde då att komma hit till Sverige just av den anledningen. Och den anledningen är också den som gör att vi har bott nu här i 25 år och har förhoppning. Du tycker att rekommendationerna stämde? Det är mycket väl. Mm. Det här har ju gått rasande fort. Alltså, kände du de här entreprenörsegenskaperna tidigt? Du är ju faktiskt bara 32 år. Ja, drivkraften kommer väldigt mycket från att min familj, min far och mor har ju varit egenföretagare. Att det har varit självklarhet att uppstår det problem, då tar vi saker, då tar vi tag i det i egna händer och gör någonting av det. Och det var där som det också var inspirationen, att när vi såg ett behov hemma att det här vill vi förbättra villkoren för mina syskon. Ja, men då tar vi och gör det med våra egna händer. Det är ju inte alla som har den förmågan. Ja. Det krävs ju något extra. Om du skulle ge andra
som funderar på att bli företagare ett råd utifrån dina egna erfarenheter? Vad skulle du säga då? Att våga. Att se möjligheterna än bara hindren. Och många gånger också så brukar omständigheterna hjälpa en på vägen. Vill man ha viljan så kommer det med sig. Vad har du för så att säga, framtidsplan? Ja, ambitionen är givetvis att fortsätta tillväxten. Och tillväxten ska ju också vara i förhållande till kvaliteten. Så att mitt mål är att både kvaliteten och tillväxten sinsemellan ömsesidigt tillsammans växer. Mm. Ja, man kan väl säga, Omar, att du har försett dig med stans bästa utsikt. Ja. Eller hur? Mycket av de byggnaderna som vi har här runt omkring oss är ju ursprunget från 1891. Mm. Och utifrån det så blev vår stad kallad också till stenstaden. Mm. I vars syfte är att förebygga eventuella bränder med att bygga alla hus i sten. Mm. Du, vad är det som inte funkar riktigt då? Allt är väl inte toppen? Nej, skulle jag få önska mig någonting så kanske man säger just Ostkustbanan och dubbelspår här från Härnösand till Stockholm. Det måste till, för det är verkligen flaskhals, så är det. Mm. Och sen tycker jag väl kanske inte att våran region växer som den skulle. Vi växer inte av egen kraft. Utan ofta flyttar man från små kommuner till Sundsvall. Ni vill växa utan att sno folk från små samhällen omkring. Men det där låter ju knepigt. Hur gör man då? Ja, just skapa nya arbetstillfällen, att man trivs. Det är i vår region. Sen är det en sak till som jag också skulle önska. Jag tycker att det kanske är lite väl mycket jante även här i vår region, så att skulle vi bli lite ödmjukare och tänka lite större så tror jag vi skulle växa. Så de tre grejerna skulle jag vilja önska mig om jag fick önska mig någonting. Mm. Ja, då har det blivit dags att checka ut från Hotell Knaust i Sundsvall. Häftig trappa förresten, eller hur? Det sägs att någon höjdare faktiskt red upp för. Jag vet inte om det är sant. Sant är dock att Sundsvall som företagarstad, där andas man framtidstro. Jag tycker Sundsvall har alla förutsättningar för att man ska kunna trivas som invånare. Som företagare så har alla möjligheter och förutsättningar för att kunna lyckas. Vi har ett bra nav här i Sundsvall med ett näringslivsbolag och andra aktörer som samarbetar och stöttar och finns just till hands för att kunna starta men också driva och fortsätta utvecklas som företagare. Mitt varumärke är bra här idag och folk litar på vad jag gör och folk känner mig, framförallt i den här regionen, och det känner jag mig trygg i. Det är lite kul att vara lokalkändis. Ja, det är jättekul. Om man nu är kändis. Men absolut, vi har ju byggt någonting bra här som är bra för Sundsvall och området här. Nej, men det är två berg, det är nära natur men ändå nära pulsen. Och du har jättelätt att ta det till andra städer. Du har liksom, det är mitt i Sverige, så att, jag menar, det kan ju inte bli bättre. Ja, mörkret sänker sig. Det var första Sverige på gångstan 2017, Sundsvall. Nu bär det av söderut, tror jag, för det här gänget. En bra bit söderut, faktiskt.